Zombie apocalypse. Okej, vad blir det i den här videon? Spooky Pack från Hansens Fyrverkerier. De här gulliga som en gång innan har testat deras syskon, som jag inte kommer på vad det heter, som inte spelar någon roll. Jag trodde att detta var en sorts raket. Men så jag gjorde bort med det här, men det är alltså en airbomb. Så att, ja, 12 gram. Men de är jävligt häftiga. Så att jag kör dem nog. Alltså i och med att jag försökte sätta upp dem sist så kommer jag nog inte göra det. Men jag kör två vita, två svarta och så har man några till samlingen. Så vi drar iväg dem nu. Yes! Kör vi Spooky Pack denna gången. Eller denna gången, men jag kör till deras tvilling. Men jag kör dem en och en. Så vi kör vit, svart, vit, svart. Då är vi med vitt. All right. Den var fin. Den är lurad man blir. Står resten kvar. Svart. Riktigt fin. Vet ni vad vi gör? Vi kör båda samtidigt. Vi måste. Ni känner mig. Är ni med? Review av Spooky Pack. Trevliga. Trevliga. Dock känns det här liksom, kolla. Så mycket onödigt skräp. Alltså visst. Det är schysst att de ser häftiga ut, men. Nej. Men det är rolig effekt i alla fall. Tycker du? Ha det bäst. Hej.